The world is changing fast. It's not the same today as it was yesterday. And these changes call for new knowledge and improved skills. Continuously. The technical progress is rapid, as are political, economic, and social changes. Several times in history, man has had to adjust to changes in these areas. The industrialization, for one, Created a demand for new abilities and skills. Hence, public schooling systems were introduced, in which learning was facilitated using contemporary physical means an extraordinarily furnished room, a classroom that is, books, a blackboard, wall charts, and a wooden pointer. For almost two centuries, that's pretty much. What the physical framework for organized teaching and learning has looked like. Although, every now and then through the years, it's been enhanced by new technical inventions such as the tape recorder, the overhead projector, the slide projector, the whiteboard, and the VCR. And lately, maybe the classroom has been equipped with computers, an internet connection, and a computer projector. Even if some of the equipment, and hopefully the methods of teaching, have developed over the past centuries, two conditions have in most cases remained the same. The students and the teacher have to be physically present in the classroom, and they have to be there at the same time. The new demands on knowledge and skills in turn create significant demands on education. And training. It has to be flexible. To a much greater extent than today, it has to be independent of the students' and teachers' location. And also, to a much greater extent, it has to be independent of time. Furthermore, we need to adjust our behavior in order to not aggravate the climate changes. We have to avoid traveling when we can. Quality. Is of course of essence. Another requirement is that the learning has to be good, or preferably better than today. So, how can we make it more flexible and better? If we take advantage of the newer online techniques for teaching and learning, we can make it independent of time and space. And since it will reduce travelling, Det blir miljövänligt, Men kommer det att bli bra? Kan onlineundervisning vara bra? Låt oss höra vad vetenskapen har att säga om det. Är klassrumsundervisning ett bättre sätt att organisera inlärning än onlineundervisning? Nej, många tror att klassrumsundervisning är av högre kvalitet än nätbaserat lärande, men det finns faktiskt inte belägg för det. Det finns till exempel en sammanställning av 355 studier som har gjorts som visar att det finns ingen signifikant skillnad mellan hur mycket man lär sig i kurser på nätet och i klassrum. Så det är helt enkelt så att det finns bra och dåliga kurser både i klassrum och via nätet. Så, det är inte classroom eller online i sig som gör en kurs bra eller dålig. Det är något annat. Vad course designers om about this? Varför är det mycket fler klassrumskurser än onlinekurser idag? Varför tror de att kursdesigners tenderar att föredra klassrummet till online Eller gör de det? Jag tror att det är mer på grund av att det är något man är van vid. Vi är vana vid att eleverna kommer till skolan, de går in i klassrummet, man har en lärare som tar emot dem, och sen står framöver tavlan och berättar för eleverna. För de flesta lärarna så tror jag det faktiskt handlar om att man gör det som man känner trygghet i att göra. Man vill göra det man är bra på och i klassrumsmiljön så får du en sorts kontroll, någonting du är van vid att utföra. Du har koll på läget helt enkelt. Ska man gå in på ett nytt område som onlineområdet, då finns det ett antal barriärer kanske att komma över innan man blir lika van med den metoden till exempel använda sociala medier, chattar, videoföreläsningar. Och sen är det så att vissa effekter blir inte riktigt likadana i online miljön. Man kan ta till exempel ett grupparbete i klassrummet där gruppdynamiken styr väldigt mycket vad som händer i gruppen. Den högljudde tar mer plats och någon är kanske tyst eller kan ja, hållas i skymundan. Gör du ett grupparbete på nätet där du ska producera reflekterande text, då kommer alla till uttryck på ett eller annat sätt och då är det mer den rena kunskapen som blir det som värderas mer än att du pratar högre än någon annan. Så att det blir en liten annan effekt där helt enkelt som kan vara positiv. Jag tror det är en väldigt viktig del av lärprocessen. Eh, där, Om elever har möjlighet för att kommunicera med varandra så får man en större del av aktivisering mellan eleverna och det vill vara mer utfordrande för eleverna också kanske, något som gör att man blir ännu mer engagerad igen. En annan sak vill också vara att med hjälp av en dialog mellan två personer så vill man också uppnå och belysa problemställningen från flera sidor, något som man inte kan göra vid hjälp av en NVS-kommunikation. Det går på ett generellt princip med kommunikation är viktig och kommunikation är en viktig del av en och en envis kommunikation fungerar som oftast är väldigt dålig i vår erfarenhet. that have experienced som har upplevt både klassrum och andra former av kursdesign. Vad säger de? Vad är pros och cons? I en online-kurs så är det ganska lätt hänt att man känner sig ensam och eh, övergiven. Exempelvis när, när läraren inte svarar på mejlen eller frågor som är inlagda på diskussionsforum. Och då, och då tappar man ju sugen. Därför är det viktigt att läraren är noggrann med att poängtera eh, när frågorna kommer att besvaras och eh, när inläggen kommer att eh, ja, besvaras. Ja, det är lätt att tro att det bara lägga upp en kurs och så sköter allt sig själv sen. Men det är väldigt viktigt att läraren visar sin närvaro online. Till exempel kommenterar i olika forum och svarar på mejl och så vidare. Sen så tycker jag att det är väldigt viktigt också att läraren stöttar och uppmuntrar eleverna. Bekräftar dem helt enkelt. Annars är det väldigt stor risk att man känner sig ensam och bortglömd. Så läraren är minst lika viktig i en onlinekurs som i en klassrumskurs för att det ska bli bra. Den sociala kontakten är väldigt viktig. Man, man lär sig väldigt mycket av att kunna diskutera de frågor man själv har kring materialet och sen är det ju intressant att se vad de andra tänker kring det man har studerat. Sen så är det ju väldigt kul att socialisera med de andra kursdeltagarna, även online. Och jag tror även att lärandet stimuleras av att ha kul. Att folk vill umgås på nätet är ju helt klart, men att ha bara Facebooks enorma genomslag. Och det där borde man ta fasta på i onlinekurser. Eleverna skulle ju kunna samarbeta i olika uppgifter och på så vis utveckla kunskap tillsammans. Genom onlinekurser är det bra att man kan ha tillgång till material och resurserna även efter det att kursen är slutförd ofta så upplever jag att, att det är så att man, man går en kurs och slutför den och sen, sen tar det ofta en tid innan man faktiskt använder kunskaperna. Och då är det bra att man kan gå in och, och repetera utvalda delar av kursen. Sen kan det även finnas en möjlighet att gå in och, och utbyta erfarenheter, nya erfarenheter med, med gamla kurskamrater. So, in learning design There seems to be a clear need for social interaction. And there are two perspectives on this. The teacher's perspective and the student's perspective. The teacher needs to make sure that the students develop relevant and sufficient knowledge. He or she also wants to avoid dropouts due to lack of visual contact. And since the teaching role might change a little, Teachers need to be comfortable using new forms of learning design in order to trust them. During a course, the students need support or guidance when they get stuck. They mustn't feel deserted. But we also learned that there's a demand for access to learning material and resources after the course in direct connection to a specific work task. We heard that students find interaction with fellow students both stimulating and enhancing, knowledge-wise. And we heard teachers confirm this. Anything that increases knowledge would definitely appeal to our organizations. So let's consider that. We also learned that there's a need for emotional support, encouragement, and advice.